Förrädare! Jag förstår att ni är upprörda nu, men ni måste lyssna på mig. Det här är ett sånt pinsamt missförstånd. Jag är ingen mördare, jag är en trubadur. Stressa inte mig här nu. Du är inte den enda som har problem här idag. Jag ska försöka få den här manicken att fungera. De har skickat en manual på franska. Je ne comprends rien. Absolut, men jag börjar också känna mig lite stressad. Om du förstår min situation här. Mitt namn är Nisse Hult. Ni kanske undrar hur jag har hamnat här. Det gör jag också.